Välkomna till Radio Gotlands otendagssändning, nyheter och väder även i P3. Antalet helt arbetslösa på Gotland var i förra månaden 557 personer och det är en minskning med 138 jämfört med mars i fjol. Därutöver så fanns 569 med tillfällig eller fast deltidsanställning och som söker heltid. Och efterfrågan på arbetskraft har också varit högre än förra året. 775 lediga platser anmäldes mot 655 under mars 88. Totalt så var det 2507 som sökte jobb, en minskning med 616 jämfört med i fjol. Ledningen för Gotlands hälso- och sjukvård ska i juni nästa år genomföra en civilförsvarsövning. Det har civilbefälhavaren för Östra civilområdet beslutat. Övningen som ska genomföras den 12-14 juni 1990 är främst till för att öva hälso- och sjukvårdens ledning på olika nivåer med samverkande myndigheter. Hans Andersson vid Buttelgårda i Butte har fått tillstånd att restaurera en kalkugn som ska användas för kalkbränning. Kalken den ska sedan användas i restaureringssammanhang. Väderprognosen så som gäller till och med i natt. För årstiden varm luft strömmar allt mer in. Rätt fuktig luft också, det bildas en del dimma eller dimmoln. Under eftermiddagen så kan dock molnheten minska, främst på västra Gotland. Temperaturen 10-14 grader, något lägre vid östra kusten i samband med Pålands vind. Sjöprognos, sydostlig vind 6-10 sekundmeter, dis eller dimma. Ja, det var Kjell Geide som hade hand om Gotlands nytt. Jag heter Joakim Åstrand och ska med er då där hemma eller var ni nu finns ta itu med arbetsmarknaden på Gotland. Ring 79510 om ni vill söka ett nytt jobb eller vill ha ett jobb eller ni kanske söker arbetskraft. Var med oss här under eftermiddagen på 100,2 megahertz.